Okei, nää oli jopa. Siis vaan, jää Candlehand. Joo, tää spellejä on liittyvä livestream, se on, se on jotenkin edellä. On vaikka, että se on niille viikon, mutta tehdään, me ei koskaan inkomet uudet on minun siinä. Tuotekään niinku, että näin tää. Jaa, etundaa. Og 90 millioner. Så jeg prøver at åbne nogle af de små her ret snabbt. For jeg tror, at det er sådan, hver gang jeg åbner en boks, så kommer der en ny boks. Og det gør jo større hang, så der kommer en... de finere og finere bokser. Okay, jeg må lige gå og sælge alt der. Lad os da... mit slips. Enchant. Dang. 204.000. Det er jo det nok så. Med mine pæns. Og vi har jo lidt, og den har vi efter vores også. Nu gør jeg skade på 212 millioner. Vi ser hvad klokken er, så er det. Og vi vil gå på det næste svært koster. 9,4 trillioner. Det vil bare gå i gang og op den lille bokser. Og ganske min røst låter lidt trådsig, men det er ret tidligt her i dag i klokken. Lite efter 6, jag vet inte, nästan 7 faktiskt. Så. En gång emellan så gör jag de här videor tidigt på dagen, så har jag gjort dem. Så de är klara till när jag ska... när de ska uploada så här senare idag, och jag ska den här fram. Det är simpelthen bara det... för att vara säker på att videon kom ut. Igår kom det ut lite sent, men det var inrömmar gärna bara mitt fel. Jeg glemte at lægge ud dem. Jeg havde gjort dem. De var klare. Jeg skulle bare lægge dem op på YouTube, for det glemte jeg. I alle fald den svenske glemte jeg. Så den kom ud lidt sent i går. Der er nogle procenter herinde. Ja. Go! Men det spiller anser jeg mig som et... et spil, jeg kan streame. Der henter ikke så mye i deres spil. Det indrømmer jeg gerne. Skal vi glemme her. Der henter ikke så mye i spillet. Men hvis man sætter streamer det her i en 2-3 timer. Og hvis jeg sætter og skriver med folk også. Så med ni som spiller det og gør online samtidig som jeg er. Så er det lidt anderledes, så er det lidt mere mysigt, og det gør en så mye, at det hele tager så lang tid. Vi ser det endelig igen. Der er boksen ved åbent der. Der var en til. Der skal overtage den også. Der er oppe op, der er også en. Skal bare se, om alt i streamen går, som det skal. Det skal være lidt mørkt. Jeg kan jo tænde den lampe her. Se om det gør nogen skillnader. Ja, det gør det. Men vi er på 89 subscribers nu. Legendary hat. Inventory. Prøv den her. Unequip 3. Skal vi se, jeg har 212 millioner. 228, hvilket som er 16 millioner mere skader, som jo er bra. Så prøver jeg såklart at hjælpe folk sådan lidt, som man kan. Så man har alle frågor, hvor får man sjældjør, så skriver jeg X. Skal vi se, hvor langt der er. Jeg sætter bare forklare for mig.
Mikey. Sitter bara och hjälper lite också folk jag sitter bara och hjälper lite folk. Eller jag sitter och spelar. Ja, det minns mig gör. Jag har fått mycket hjälp i det här spelet så... Okej, jag betalar lite tillbaka på det sättet. Här kan vi se vad jag har på. Jag har mitt fina slips. Jag har min yxa på ryggen. Och jag har min... Ja, topphatt. Annars är det bara vanliga jag. Men jag har ingen hår i det här spelet. Det är lite konstigt. Sätta av lite länge igår för jag borde fixa. Så min livestream inte läcker så mycket. Det irriterar mig rätt så mycket. Jag springer upp och tar. Den här. Alltså. Och där nere var det. Kanske jag ska inte stream eller jag video så tydligt här på morgonen. Jag är en AI open box eller ja utpackningsboxer utpackningslåda så ja det går jag upp lite så det går jag upp sakta vilken level man får vad man hittar sån. Så nu men nu börjar det se lite bättre ut här. Se hur mycket var det 2,1 triljon. Jag menar där var det 1,2 eller 1,5 triljoner. Det är så en del diamanter. Jag väntar på att jag kan få ägg igen. Till att använda de diamanter jag har nu. Jag kan gå tillbaka och hämta pengar. Som jag faktiskt borde göra. Ja, jag tror faktiskt att jag vill göra det. Jag ska hjälpa honom. Boop! Då går vi ner här. Då går vi tillbaka till den här menar du. Där den. Då går våben. Vad är det? Vad är det för tiden? Nej, det var han tiden. Där är den första. Jag kan se han lite av en halv miljon. Han är 600 000. Det där boxen springer han själv. Nu har han nästan 700 000. Men jag är mer intresserad i den där. Ja, jag har nästan 900 000. Oj. Det var lite annorlunda. Jag har nästan 1 miljon. Okej, men här har jag 526 biljoner. Nu har jag 700 biljoner alltså. Så det är bra att komma tillbaka och ta de här kista en gång emellan. Hur mycket var det här svärat alltså. Nu? Ja, 1,8 triljon. Så det är mer frestande att komma in i nästa världen istället. Där har vi massa av de små boxar. Den där vill komma fram. Jag vill inte ha chatten fram ännu. Men det är vad det här spelet faktiskt går ut på. Det är att gå runt open boxar. Det är lite trivialt, lite samma hela spelet, men
sitter man och spelar med någon kompis eller något, så det är faktiskt extremt mysigt. Det är... Man hinner skriva med varandra medan man står här på boxen, för det gör han själv. Jag har händerna, jag rör inget nu. Jag trycker på boxen så blir han vid med att slå. Som är superskönt, man är fri för att sitta och tryck, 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 tryck. Vad var det? Ja, då var det den första rucksäcken jag fick där jag kom upp i den här världen. Vad ska du sitta med någon kompis eller något, så kunde jag bara förslå det här spelet. Och det är det spel om man fortfarande kan vara social med sina kompisar. Själva man sitter och spelar samtidigt. Som sagt, just nu ingen händer på vägen till Gentbo eller Mosen. Så, men vi har inte mycket framgång i den här videon. Just nu så där, det är bara mer jag som sitter och pratar med er, för det är ju också viktigt att vi håller kontakten med varandra. Som jag nöjer går mycket upp i den här på min svenska. Som jag nöjer går mycket upp med i den här YouTube-kanalen. Jag vill gärna ha bra kontakt med er. Jag svarar på nästan alla kommentarer. Är det någon elak kommentarer så tar jag bort dem. Jag vill inte här vi ska prata ordentligt till varandra. Allt annat är oacceptabelt. En som jag skrev med flera gånger också, han blev muted i 30 sekunder på min livestreams för att att det inte var acceptabelt det som han sa, och visst det går över en viss gräns så kommer jag mute, så oavsett vem det är så kommer jag mute det. Det accepterar jag inte. Hvis det er sådan lidt for skøj og sådan, så gør det ikke så mycket. Og hvis det må andre, som ser min stream, så accepterer jeg det absolut ikke. Jeg kan acceptere bedre, hvis det er nogen, som skøjer lidt, som jeg skrev med længe, som skøjer med mig. Det klarer jeg. Om jeg ser det roligt i det, er det noget, som absolut ikke er roligt, som ikke skal skøjes med. Hot for eksempel. For det er lidt svårt, når man skriver med varandra og se om det er med et glimt i øget eller om det er seriøst. Så det kan godt også være lidt svårt på det punktet. Men tusind tak for at du så denne video. Jeg kommer nu nok livestreame det her nok kanskje i dag. Jeg har ikke rigtig besluttet mig for, hvad jeg skal livestreame i kveld. Men jeg kommer nok gøre nogle livestream på det her, for jeg vil gerne mykke høre gå op her. Men tusind tak fordi du så denne videoen. Giller den, deler den, og så klart subscriber, det er det som hjælper mig mest. Tilsammens med deling, så får ni andre til at subscribe. Jo flere der subscriber til kanalen, desto mere energi og kraft og orke jeg lægger i det. Nu er vi oppe på 89. Da vi lå på 27 slutter, det er næsten min YouTube. Men på et måned, så har vi fået 62 subscribers, som jeg tykker er helt utroligt, det går så fort. Jeg kommer jo fortsætte, som tykker just nu, som vi kan orke. Om jeg fortfarande har motivationen, og det har jeg. Jeg har motivationen, den er her. Jeg tykker det er mysigt at gøre de her videoer, så jeg ved, at folk gillar dem, så hvorfor ikke? Men tusind tak for at se den her videoen, og hej då!